så. Vi börjar ju på 100. Men där är jag. Hobblopper. Yes. Waterpark. Yeah, här går vi. Yoshi is back. Nej. Undan går det och... Åh! Jag flög över! Toad! Så kommer Toad och kör upp. Yes, nu har jag det. Oj. Ska prova att flyga över igen. Jag blooper. Det betyder ingenting för mig. Mm.
Den kom för sent. Åh. Det godaste som finns. Givetvis har hon typ tårtbotten. Hur ser han på? Jag vill inte ha en krona. Åh, bästa banan. Segelvägen, hoppas jag klarar den. Yoshi! Åh, jag trodde jag skulle köra av där. Där har nog tog glatt bananer. Oj, nej, jag kör. Nej, så kör jag det för tidigt. Oj.
Yes! Losse gjorde det! Och Yoshi har vunnit.